Varför är konstruktionsritningar viktiga i ett bygge? Ja. För att, ja, det säger ju sig självt egentligen. Ta den här vanliga frågan som när, när en arkitekt ritar upp en, ett bjälklag eller ett tak. Och Det här känner ni säkert att dimensioner blir fel. Och så blir det ett bjälklag, 220 på spännvidden, 5 meter eller något sånt. Med ändarna stöd, stöd i ändarna. Och då, då, då tänker man, jag ser det direkt, jag bara, den är felriddad. Vi har redan förlorat höjd där. Och så har redan bygglovet skickats in. Då får du ett problem. Det första du får är ett problem. Du måste lösa det här nu. Hur uppnår jag 220 med alla lager? Det, det funkar inte med att det blir en deformation. för hög. Och det är det som många gånger man inte ser som en, som en viktig grej. Att vi tar in konstruktören tidigt. jag kontroller bara lite små alltså på arkitekternas sida. Små frågor. Är det som en riktigt bra konstruktör? Kan jag komma och bara säga. Just där. gör så här lite annorlunda. Och det sparar lite mycket. Ja, det, är, det, är man, inte. det det kan inte sätta sitt pris. Nej, och det, det är ju så vi gör oftast när vi när vi har ett större projekt där vi har helheten. Det är att när arkitekten har tagit fram ett första utkast som är väldigt ja, men, grov egentligen, då får du ju titta på det här och ge feedback. Ja, men, hur det tänker det? vi med delare? Vart kan vi gömma dem? Eh, varför dimensioner? Funkar det här liksom? Eh, och sen också den här feedbacken som vi får. Ja, men, hur avancerad är den här lösningen som kunden vill ha som en arkitektonisk detalj? Ja, men då, då har ju du mycket erfarenhet av att ja, men här måste vi ha stål och det blir dyrare. Eller här kan vi lösa det med limträ eller någon speciallösning. liksom. Ja, precis. Eh, nu vet jag inte exakt vad det var för fråga. Ja, det var mer hur, hur vi jobbar när du kommer in ja. dit i projektet. Ja, precis. Men du beskriver det. Ja. Ni gör en grovskiss och sen så tittar vi på det. Och så samarbetar vi där båda. Ja, vi kanske behöver öka lite här, men det går. Ja, då kan och titta på en annan lösning. Men det är vi väldigt samspelta över. Och det är där du kan ja, men spara otroligt mycket pengar egentligen. För att som du tog upp i ditt exempel. Ja, men du har fått bygglovet godkänt med en rumshöjd som är ett minimikrav och sen måste du öka bjälklaget. Ja, men då helt plötsligt måste du börja projektera om eller kanske beställa en annan trappa eller börja ändra på ritningar, eller så har byggaren... Ja, det kan ju vara så att byggaren kanske redan har börjat med vissa delar. Alltså, jag kan ta, med, ta en fråga som har dykt upp. jag hade ett projekt om, eh, där det var en kompensationsgrundläggning. Men det... tar du tar den här bespellande in mig. Och bara, ah, du, vi har det här projektet. Jag vill ändå att du ska titta på det och räkna på det. Okej. Okay. Och Jag kommer dit och, och vet, jag, är, jag går in analytiskt och trashar ner allt. Men, men jag, jag tittar på det. För geo så ser man den geotekniska undersökningen med PM Så står det kompensationsgrundläggning 1,2 meter måste man gräva ner. Fylla det med cellplast. Mm. Och sen tittar jag på k-ritningen. Och tittar. Det går inte ihop någonstans. Den ena har 300 cellplats och den andra har 1,2 enligt geo. Det är inte ändrat. Det är. Det är uppgifter. Ja, de har inte läst geotekniken helt enkelt. Mer kan jag inte säga om det, men det är en LOU. Ja. Hur som helst. Jag sparar in en mille, en mille för företaget när jag säger så, mm. för att de kommer ju få det som en äta och de blir ju skitglada. För det. So men det är ett faktiskt fall och nu är det inte så att du, det blir spara in en mille när du är som privatperson. Och du kanske bygger en 30 villa. Då kanske, då pratar vi inte om det. På alla. Men inte om du bara bygger en vanlig villa. Men du kan spara in ja, lite här och där. Ja, det kommer lätt upp i. Alltså om du kan lösa det med eh, brandskydd. Ja, alltså på brandskydd kan du spara lätt 50 60 000 bara för att du har synkat ihop mellan konstruktör och brandkonsult. Mm. Eh, och jag tror också att du kan nog spara många hundratusen om du har en duktig arkitekt och duktig konstruktör som har skissat från, tillsammans från början. Det är värsta när man kommer in, när alla har skissat färdigt och ingen har synkat någonting. Bygga resursbror, fast man möts inte i